Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Alltså, usch. Jag hatar mitt platta hår. Usch. Okej, så jag åkte alltså in på... I morse så var jag liksom såhär, alltså jag var helt motivationslös. Alltså det var såhär... Orkade inte igenom. Och tänkte bara såhär, nej. Jag ska skita i den här söndagsvideon alltså. Det får bli nästa söndag. Och det är såhär, det är okej. För att jag måste liksom prioritera mitt eget mående. För annars blir det liksom skitvideos. Det ändå. Ja, men i alla fall, jag kände för att liksom... Alltså jag kände inte för att spela in någon video. För jag hade liksom ingen motivation, jag hade ingen inspiration. Jag hade ingen information. Nej, men så får jag en notis. Att mitt paket har kommit och är inne på ICA. Så jag helt vänder liksom så här från att vara skit till att bara bam, yes! Fast jag älskar ju Halls. Alltså det är så kul. Så jag blir ju jättetaggad. Så jag sminkar mig. Fixa håret, eller ja, fixa. Jag måste ju chilla med lockandet alltså, för alltså mitt hår förstörs. Alltså är det lite det ser ut som att jag liksom kollar. Okej, så det är därför det är platt, för att det är liksom så här, jag kan inte locka det igen, då går det av. Jag skojar inte ens. Vad var jag ens? Jo! Men då fixar jag mig. Gör i ordning mig och liksom så här du åker så här skitglad, kommer till ICA. Och de plockar fram det här. Ja, så då inser jag att det här är liksom mitt paket som jag beställde själv från Shane. Då tänkte jag att då får ni plågas med att se mig öppna det här istället. Alltså jag tror jag vet vad det är, men jag vet inte. Okej. Okay. Jag har alltså beställt 6 stycken paket med naglar. Ni bara, alltså räcker inte de du har själv på fingrarna eller? Alltså, kolla på de här. Nu har vi stört fula och... Mamma! Alltså jag har ju bara köpt typ rosa. För att liksom... Det är rosa. Så, och det här är den sista. Det här är då inget samarbete med Shane. Köpte såna här också. Jag bara, nu jävlar ska jag bli liksom värsta nageltjejen. Gå från det här liksom. Och så köpte jag såna här. En pincett. Ja, jag köpte lite små grejer i alla fall. Men jag köpte lite tatueringsgrejer. Like på den. Oh fuck. Ja, men i alla fall, jag vill ju tatuera mig. Det står på min bucket list att det är så här no excuses. Vad vet jag inte, men alltså någonting ska permanera på min kropp. Och alltså jag vill ju. Jag hade ju velat gjort någonting sånt här med pappa. Men alltså som beslutsångest som jag har så är det ju liksom bättre alltså, att testa med någon fake tatuering för att liksom känna efter. Istället för att göra det permanent och sen är det liksom kört. Alltså jag vet väl inte hur bra de här är, men alltså man ser väl på ett ungefär. Jag vet inte vart jag skulle vilja ha dem. Jag tycker verkligen inte ha det så där. Usch vad fult. Kanske typ här. Hade det typ varit snyggt. Inte okej, okay, nej, okej. Okay. Men alltså vad fan, jag vet inte, alltså jag har typ inte så bra
motivation just nu. Det ligger lite här. Visst ja. Det ligger lite här. Jag kan inte viska, för då är det så att då hör ni inte ett skit. För att mitt ljud är liksom... Alltså det är en stor jävla anledning till varför jag hatar att spela in. Eller jag hatar inte att spela in. Men alltså det blir typ så att jag hatar. För att mitt ljud suger. Och det är så att det blir inte kul att så här, spela in och redigera. Och sen så här, bli onöjd för att ljudet är så här... Alltså det är skitdrygt. Men grejen är att alltså, jag vet ju inte vilken alltså vad ska jag ha för något? För grejen är att det går inte att lägga till en kamera. Eller... Det går inte att lägga till en mic till den där kameran som jag har nu. Och jag fattar verkligen inte vad det är för fel på den. För att det är liksom så här jättemånga influencers. Det är jättemånga YouTubers som har den där kameran som jag har. Det är därför jag köpte den. För att liksom den säger ju vara skitbra. Men alltså varför? Varför? Varför funkar det inte för mig? Alltså jag fattar inte. Alltså jag fattar inte. Alltså det är så här att... Så det är så att det går inte bara att köpa en mic och tänka att det ska bli bättre. För det går inte. Men, alltså är det något, är det någon kamerasnille där nere som kollar? Skriv, vad fan ska jag ha för jävla kamera? 'Cause I don't know. Men, en till grej. Men, alltid såhär. Åh, vad jag stör mig på mig själv ibland. Eller ja, ganska ofta. Speciellt mitt platta jävla livlösa hår. Vad skulle jag säga? Jo, om du vill komma över någon. Eller om du vill liksom så här. Inte tänka på en person. Alltså, ha ingen kontakt med den. Alltså, snappa inte. Ja. För... Alltså jag vet att när ens kompisar säger att blocka han eller ta bort henne, alltså så här, alltså det går inte. Alltså man är så här, nej, det kan jag verkligen inte göra. Jättetaskigt. Men det är så här, det känns så jävla mycket bättre så här, efter. Så efter. Tips från coachen. Men i alla fall, då vet ni typ lite hur det ligger till i alla fall. Kommer troligtvis komma en roligare video nästa vecka. Ja, eller jag vet inte. Kan inte lova någonting. Alltså här, jag hör liksom nu när jag spelar in hur det bara... Och det är så här, så jag vill bara kasta kamerajäveln alltså ner i marken och bara liksom... Men jag tror inte att det kommer lösa någonting. Tyvärr. Alltså har ni tänkt på min glugg? Har den ens blivit mindre? Ja, och jag undrar varför jag inte får någon kille. Ja, alltså vilken av de här ska jag välja nu då? Jag köpte typ inga så här neutrala, eller kanske de här typ. Som är så här lätt att matcha med typ vad som helst. ena gick jag av. Men alltså ändå, de var ju inte så, okej. Okay. De var ju inte så fula, jag kan visa. Varför visar jag den här handen då? Jag kan visa den här. Jo, kolla. Helt okej okay ändå alltså. De andra var skitfula. Ja, det var allt. Alltså jag passar inte som YouTuber. Alltså jag passar inte som YouTuber. Alltså det är ju skämmigt. Alltså vad fan gör jag här? Nej. Ja, men bra. Jättebra. Jag har haft liksom halva middagen i käften. Alltså det var jättegott dock. Varför tar jag inte bara gröna gummisnuddar? Vad sad jag låter. Alltså hörni, jag mår bra. Alltså jag mår jättebra. Men inte alltid. Alltså jag vill typ inte ens kolla in i kameran för det är så här... Alltså hörni, jag mår bra. Alltså jag mår jättebra. Jag ljuger så bra.
Okej, men ja. Jävla mordvapen. Ja, hejdå. Kan jag sluta låtsas? Nu ska jag gå och gråta. Inte för att någon bryr sig. Alltså förlåt för den här videon. Alltså förlåt om du kollat hela videon också. Gå och gör någonting vettigt med ditt liv nu. Nu ska jag gå och gråta.